Livsmedelsverket har analyserat de vanligaste bordsmargarinerna i Sverige. Och resultatet visar att flera margariner och även smör innehåller lösningsmedel. Både Bezell, Bregott, Ica smör och raps och Karlshamns mejeri mjölkfritt visade sig innehålla metanol. Dock värden som ligger under Livsmedelsverkets gränsvärde för hur mycket av ämnet fettet får innehålla. Däremot så innehöll Coops lättmargarin halter långt över gränsvärdet. Något som har gjort att Coop återkallat margarinet. De ska själva säkerställa att det finns, att det inte finns några kemikalier i margarinerna. Det är ju en del av deras ansvar att sätta säkra produkter på marknaden. Vårt ansvar består ju att verifiera, att säkerställa att företagen gör rätt och hitta när de inte gör rätt då. Enligt Livsmedelsverkets regler så får tillverkarna använda en rad lösningsmedel och kemikalier för att framställa margarin. Och anledningen till att det används är för att fettet ska få rätt konsistens och hållbarhet. Miljödebattören Gunnar Lindgren har i många år ägnat sig åt att granska margarintillverkning. Och han är kritisk till att man använder kemikalier och lösningsmedel för att framställa margarin. Det är en hel, ska vi säga, kemiaffär som man använder, och det här står det inte ett ord om på förpackningarna. Coop vill inte vara med på en intervju men meddelar en skriftlig kommentar att de nu har startat en utredning för att undersöka vad som är orsaken till att man har hittat lösningsmedlet metanol i Coops margarin. Är det på något sätt farligt för konsumenten att få i sig den här mängden kemikalier eller lösningsmedel som kan finnas i margarin? Alltså, under gränsvärdet så är bedömningen att det inte är farligt. Är det över gränsvärdena så är det per definition så att det inte är tillåtet livsmedel. Då ska det bort från marknaden. Vi måste få ett livsmedelsverk som tar avstånd ifrån kemiskt framställda livsmedel.